Varmt välkomna till ett soligt Stockholm och småbolagsdagarna. Vi kommer att hålla en rad företagspresentationer idag. Vill påminna er att som lyssnare och potentiella investerare att ni har möjlighet att ställa frågor via YouTubes live-chat. Ni kan även smsa in era frågor till bolagen. Vi kommer inte spela någon tid utan vi kommer ta fram första bolaget på scen och det är Lipum och deras vd Aina Pontén. Ska vi se om vi har honom här. Hör mig Aina? Ja, jag hör dig bra. Perfekt. Sjunga upp lite först märker jag. Ja, exakt. Var sitter du någonstans? Ja, Lipum är ju baserat i Umeå. Så att solen har varit uppe länge där hela natten. Ja, men vad bra, vad bra. Du, jag kommer att lämna scenen till dig. Och sedan så har vi några minuter över att prata lite om Lipum och ställa eventuella frågor. Tack så mycket. Varsågod. Som sagt, vi heter Lipum och baserade i Umeå och vi har nu nästan midnattssol vid den här årstiden. Så att det är ju för andra kanske det är frukost vid det här tillfället. Så att jag hoppas att ni har tid att lyssna oavsett om ni sitter i bilen till jobbet eller äter frukost eller redan är igång med arbetsdagen. Vi är ett biofarmaceutiskt utvecklande läkemedelsbolag och vi håller på att utveckla ett unikt läkemedel för behandling av kroniska inflammatoriska sjukdomar. Då är Umeå en bra miljö. Som ni kanske känner till så startade Umeå universitet på 60-talet. Där är 35 000 studenter idag och förra årets Nobelpris delades ut till Emmanuel Carpentier som gjorde sitt avgörande arbete vid Umeå universitet. Och det är den här miljön som Lipum har sina rötter. För att komma igång här på morgonen så tycker jag vi tar en snabb visit med lite siffror. Den sjukdomen vi riktar in oss på drabbar ungefär 1% av jordens befolkning. Vi ser också ettan som potential att bli first in class med ett helt nytt läkemedel för behandling av kroniska inflammatoriska sjukdomar. Och det här bygger alltså på forskning över 30 år egentligen ursprungligen. Och vi har identifierat en målmolekyl som heter BSSL, det är ett protein. Och det här proteinet, när det identifierades, ledde det till starten av Lipum 2010. Och nu har vi utvecklat en läkemedelskandidat som heter Sol 116. Den är patentsökt och vi hoppas ha patentskydd fram till 2040. Och vi riktar in oss på i första hand då läkemedelsmarknad som är värd 270 miljarder kronor. 47 då? Jo, det är 47 dagar sedan vi noterades på Nasdaq First North. Om man nu har identifierat en ny målmolekyl för att behandla en viss sjukdom eller inflammatoriska tillstånd, då måste man ju också hitta sjukdomar som är lämpliga att behandla där det finns ett stort medicinskt behov, där det finns bra modeller och där man också kan verifiera att den här målmolekylen är relevant för behandling av inflammatoriska sjukdomar. Och då stämmer det väldigt bra in på reumatism eller ledgångsreumatism. Det är en progressiv sjukdom som obehandlad leder till en degenerering av patienten. I första hand så drabbar det då värk i leder, svullna leder, kanske erosion av leder. Men om sjukdomen förblir obehandlad så kan den ge systemiska effekter som slår sig på hjärta, lunga och i stora hela skapar en väldigt dålig livskvalitet för den som är drabbad. Just ledgångsreumatism drabbar cirka 1% av jordens befolkning. Men det finns också en variant som vi har ännu större fokus på och det är den som kallas för juvenil artrit eller GIA och den drabbar alltså barn upp till 16 år. Samhällskostnaderna för det här är astronomiska och med tanke på det så finns det givetvis en väldigt stor läkemedelsmarknad. Och faktum är ju då att behandlingen av reumatism har förbättrats över tid alldeles oerhört och i synnerhet när de så kallade biologiska läkemedlen introduceras i början av detta århundrade. Och faktum är att världens mest säljande läkemedel, Humira, är en antikropp som är riktad mot något som kallas för TNF-alfa.
Humira säljer för cirka 200 miljarder kronor årligen nu. Så det är ju, tack och lov, säger patienterna, de har fått någonting som ger mycket bättre livskvalitet. Men det är också så att de här läkemedlen sätter ner immunförsvaret och det ökar risken för sekundära infektioner och biverkningar som gör att en hel del patienter inte kan använda läkemedlen. Dessutom är det så att omkring 30% har ingen effekt alls. Det finns alltså en nisch av patienter där det finns ett stort medicinskt behov av ett alternativ verkningsmekanism för behandlingen av inflammationen. Och vi har identifierat ett protein som vi för enkelhetens skull kallar BSSL. Det bygger då på grundarna av Lipum, deras forskning. Och vi har verifierat att BSSL, i olika typer av modeller, vi har verifierat att BSSL har betydelse för inflammatoriska tillstånd. Och när bolaget grundades 2010 så söktes patent, och det är beviljat i USA, Europa och några andra större marknader, där behandling inriktad på att blockera BSSL är det, så att det är ett så kallat användarpatent. Och här ska jag bara ge några snabba exempel på att visa betydelsen av BSSL. Och olyckligtvis i läkemedelsutveckling så måste man ju använda sig av djurmodeller. Och i det här fallet så handlar det om möss där man genetiskt har modifierat dem så att de inte har något BSSL i kroppen. Och om man utsätter dem för en modell som kallas för SIA, då inducerar man artrit hos försöksdjuren. Och om man ger vanliga möss, normala möss, det här kollagenet i den här modellen, så utvecklar de artrit, alltså deras scoring för artrit följer av ökad dos och med tiden. Men om man däremot ger kollagen till sådana här genetiskt modifierade möss som inte har någon BSSL, då är de helt opåverkade. De utvecklar alltså inte artrit. Det här resultatet i sig räcker ju absolut inte för att utveckla läkemedel, men därför så har vi ju gjort en hel mängd olika studier, olika väletablerade och välkända modeller. Och i den här modellen, så kallad pristaninducerad artrit, så var det istället råttor som man inducerade artriten, och i den här kontrollgruppen så fick de en buffertlösning som behandling, och precis som väntat så fungerar inte buffert för att behandla artriten hos de här råttorna. Men om man däremot gav dem en antikropp inriktad på att blockera BSSL, så såg man en signifikant lägre grad av inflammation hos de här försöksdjuren. Och kurvan säger en sak, här ser man också väldigt tydligt på bilderna hur deformerad tassen blir på kontrollgruppen jämfört med de som fick en antikropp som blockerar BSSL. Detta ledde alltså fram till att vi utvecklar vår läkemedelskandidat som heter SOL-116. Den är då verifierad i ett flertal olika sådana här djurmodeller. Och under optimeringsarbetet så hade vi support av ett nationellt centrum för molekylär läkemedelsutveckling vid Drug Discovery vid SciLife Lab med säte i Stockholm, Uppsala och Lund. Och då har antikropparna alltså utvecklats för att vara optimerade. Det ska det ju vara då humaniserad så att kroppen accepterar den och inte får några immunologiska reaktioner. Den ska vara stabil, den ska ha bra farmakokinetik och förstås så ska den ju gå att producera. Och vi har utvecklat en produktionsmetod och nu i sommar så kommer vi alltså producera av sån kvalitet, läkemedelskvalitet, det kallas för GMP-kvalitet, som då kan användas i kliniska studier som ska starta under nästa vår. Antikroppen är patentsökt och vi hoppas kunna ha skydd fram till år 2040. Just nu pågår också tox- och säkerhetsstudier som man måste göra på nytt läkemedel. Och vi har kommit ungefär halvvägs in i de studierna.
Men i läkemedelsutveckling så måste man ju också ha någon sjukdom som man vill behandla i slutändan. Och vi siktar in oss på den typen av reumatism som drabbar barn. Det beror delvis på att våra grundare i Lipum kommer från barnhälsovård, barnläkare. Men det beror också på att det finns ett stort medicinskt behov hos barn. Även om det är då en sällsynt sjukdom så är det precis samma fenomen med barnen som med vuxna. De behöver cirka 30% av patienterna få avancerade läkemedel, men utav dem så är det många som får för stora biverkningar och de befintliga biologiska läkemedel har inte tillräcklig effekt. Så att vi ser att den adresserbara marknaden för Lipum och vår läkemedel Sol-116 ligger i storleksordningen 4-12 miljarder kronor. Vi har också identifierat ett antal olika andra inflammatoriska sjukdomar där vi har genom prekliniska resultat sett att BSL, vår målmolekyl, har betydelse och där vi då tänker oss att vi ska nu följa upp, titta närmare på vilka möjligheter vi har att med hjälp av vår antikropp behandla de här sjukdomarna. Och det börjar ju då givetvis i prekliniska modeller, först i provrör, sen går man över och tittar på olika typer av djurmodeller. Och ett sådant exempel är inflammatorisk tarmsjukdom, en mycket besvärande sjukdom med ulcerös kolit. Och här har vi tittat på de här mössen som var genetiskt modifierade och jämfört dem med vanliga vilttypsmöss. Då ser man att de mössen som inte har någon BSSL, de utvecklar betydligt mindre kolit och det illustreras av att deras tarm inte blir alls lika destruerad som tarmen hos kontrollgruppen. Så vår utvecklingsplan nu som vi rullar för full fart är att vi tittar på fler sjukdomar i det prekliniska arbetet. Ulcerös kolit är en av dem som vi är speciellt intresserade av. Vi fortsätter givetvis med artrit, med juvenil artrit, olika modeller och verifierar tidigare data med vår läkemedelskandidat. Men vi har också den industriella utvecklingen nu. Som jag sa förut, toxstudie pågår. Vi kommer tillverka vår antikropp av läkemedelskvalitet under sommaren nu. Och därmed räknar vi med att vi under våren 2022 kommer vi kunna starta kliniska studier. Först är det på friska frivilliga och därefter är det en så kallad fas 1b-studie som kommer utföras på vuxna som har ledgångsreumatism. Det ger oss chans att både göra scoring av de här patienterna med hjälp av reumatologer, men vi kan också objektivt mäta olika typer av proinflammatoriska biomarkörer. Sammantaget gör det här att vi räknar med att vi i slutet av 2023 kommer ha en portfölj av data från det prekliniska arbetet och en första klinisk verifiering från fas 1b-studie. Och sammantaget kommer det vara ett paket som vi tror kommer intressera partners för att dels driva den fortsatta kliniska utvecklingen, också finansiera den och kanske rent av öppna upp för nya indikationer där partners har speciell kunskap och speciellt intresse. Ett drömscenario för mig är att vi redan under fas 1b-studien kan göra den på flera olika indikationer, men det kräver då att vi etablerar partners i god tid före det. Och därför så har vi, så att säga, man kan inte sätta ett datum om något år framåt och säga att då ska vi ha partners, utan därför har vi redan nu inlett dialog med ett antal olika läkemedelsbolag inom fältet kroniska inflammationer. Vad kan hända då när man har det här paketet, datapaketet? Ja, man kan ju tänka sig att partnerskapet också innebär någon form av licensieringsaffär. Det sker utlicenseringar redan i preklinisk fas och redan efter fas 1. Man kan säga värderingsmässigt kanske det är bättre att driva sitt projekt till man har verifierat i fas 2 för att ha ännu ett högre värde. Men det förekommer, vi hade alldeles nyligen då Pandion Therapeutics som köptes redan efter fas 1 för 17 miljarder och det sker licensaffärer på flera hundra miljoner
kronor redan i det prekliniska skedet. Så att det finns många olika alternativa vägar, men vi kommer att gå vidare mot, i vår kliniska utvecklingsplan så går vi vidare mot juvenil artrit för att etablera särläkemedelsstatus i USA. När det gäller antikroppar så börjar läkemedel, antikroppsbaserade läkemedel är en teknologi som har kommit att bli väldigt etablerad. Men faktum är att av FDA godkända antikroppsläkemedel så är det 79 stycken fram till 2019. Så den stora boosten bedöms komma nu de närmaste åren när teknologin är väl etablerad både från utvecklingsmässiga perspektivet men också inom sjukvården, acceptansen inom sjukvården. Så att år 2025 räknar man med att antikroppsbaserade läkemedel kommer att omsätta cirka 300 miljarder dollar globalt. Och det finns vissa fördelar, stora fördelar med att ha ett antikroppsbaserat läkemedel. Statistiskt ser man att av de läkemedel som har passerat fas 1 så har antikroppsbaserade läkemedel cirka 4 gånger högre sannolikhet att nå marknaden jämfört med traditionella småmolekylläkemedel. Så att om jag ska summera, ska man bli aktieägare i Lipum? Ja, det här är något stort. Det finns ett stort medicinskt behov. Vi har identifierat en unik målmolekyl som ger möjlighet att vara komplementär till dagens läkemedel och fylla det hålrum, det medicinska behov som finns. Vi har utvecklat en antikropp. Den är i produktionsfas och den kommer att kunna starta klinisk prövning under nästa vår. Och allt det här har vi gjort för att möta behovet på en gigantisk marknad. Jag hoppas att ni har frågor och jag hoppas att ni också vill följa Lipum i sociala medier. Och ni kan också skicka mejl med era frågor direkt till oss. Tack ska ni ha. Tack så mycket Aina. Påminner alla lyssnare hemma att det bara skicka in era frågor här så ska jag förmedla dem vidare till Aina här. Jag börjar själv med lite frågor. Jag tänkte att vi gräver djupare med i det här att ni är inom särläkemedel. Kan du ge oss lite mer, så här, vad är, om vi ska hitta fördelarna med att jobba inom detta område? Jo, när det gäller särläkemedel, alltså särläkemedel är ju när det är en sjukdom som inte har så väldigt många patienter globalt. Just när det gäller JIA, är det, juvenil artrit, är det cirka 600 000 patienter eller barn som är drabbade av sjukdomen. Globalt. Så det är, för att vara ett särläkemedel så är det förhållandevis många. Och fördelen är att man får stöd av myndigheterna. Man underlättas. Alltså man får stöd i utvecklingen av det kliniska programmet. Det krävs färre patienter för att verifiera. Och man får sammantaget lägre kostnader om man kommer snabbare till marknaden. Och så får man då dessutom exklusivitet. Utökad exklusivitet och man kan ju också sätta mycket högre pris än på andra läkemedel. Så att det finns många olika typer av incitament för att skaffa sig särläkemedelsstatus. Och i vårt fall så vet vi att vi kan få särläkemedelsstatus i USA medan det är då man räknar på lite annorlunda sätt i Europa. Så där kan det vara lite mer tveksamt så att säga. Då måste man kanske snäva ner sig ytterligare lite mer på någon variant utav den här juvenil artrit. Och tanken då att USA kommer vara den marknaden som ni riktar in er på först och främst för att det är där ni... Ja, absolut. Alltså vi har ju en långsiktig klinisk utvecklingsplan. Det måste man ha för att veta vad man ska göra så att säga då. På vägen dit så hoppas vi ju att kunna etablera partnerskap för att bevaka och utvärdera andra sjukdomar tillsammans med våra partners. Men vårt eget program, det går på att ta oss hela vägen fram till alltså verifierad, klinisk verifiering för juvenil artrit. Och då är det ju den amerikanska marknaden som kommer vara den första marknaden, för det är där vi kan få särläkemedelsstatus. Men Lipen från Umeå kan inte sätta igång och marknadsföra i USA på egen hand. Så att det måste ju ske, även det måste ju ske tillsammans med någon form av partner.
Om vi kollar lite där, alltså du sa att ni inled lite dialoger med partner. Vad är det ni söker efter i ett sånt här partnerskap? Just i det här skedet så söker vi då etablerade läkemedelsbolag som har kunskap om någon typ av inflammatorisk sjukdom där det finns ett medicinskt behov, där det finns behov av en alternativ verkningsmekanism, och de har både kunskap, nätverk, key opinion leaders och finansiella resurser att utvärdera den indikationen. Det vi tillhandahåller, det är färdigutvecklad antikropp som inriktar mot en helt ny target och som öppnar upp då en enorm potential ifall de lyckas i sin indikation. Jag tänkte kolla, som sagt, ni rör ett väldigt tidigt stadie i den här, i hela forsknings i forskningsstudierna här. Ni har precis noterat på börsen. Hur ser du på kapitalet? Hur länge räcker det så som det ser ut idag? Vi noterades ju med units, och i det units ingår en teknisk option som faller ut i lösen i augusti nästa år. Men annars har vi ju nu, med det kapitaltillskott vi fick nu, så har vi ju finansiering fram till slutet av 2022 ungefär. Förlåt, jag hörde inte det sista. Slutet till 2022 räcker den finansiering vi har nu. Det beror givetvis på vilka beslut man fattar längs med vägen, men så ligger planerna för tillfället. Men jag måste ju passa på att invända här, vi är ju väldigt tidigt skede. Jag nämnde just tidigare att det här bygger ju på forskning som kanske är 30-40 år tillbaka i tiden. Så att allting är relativt. Nu är vi ju väldigt nära att starta klinik. Det är ju inom ett år ungefär som vi räknar med att kunna starta klinik. Så att globalt sett, och om man ser bland riskkapitalbolag och även bland andra farmabolag, så ser man ju att vi har fört dialog med dem i åratal. Men nu när vi kommer in i det här fönstret ett år från klinik, då ökar deras intresse drastiskt. Därför att då är vi inte längre ett bolag som håller på att prata om någon hypotetisk läkemedelskandidat som ska komma någon gång i framtiden, utan nu finns det väldigt konkret en substans att testa för olika indikationer, och då blir de också mycket mer intresserade. Det är ju väldigt intressant område som ni rör i. Konkurrenssituationen. Finns det andra bolag med lite motsvarande projekt i sin pipeline, skulle du säga? Nej, men egentligen är det så att i väldigt hög grad så är det ett begränsat antal olika verkningsmekanismer som i stort sett alla stora läkemedelsbolag arbetar med. Men det är ytterst få riktigt nya, unika mekanismer som kommer. Och i Lipums fall så är vi ensamma om att ha identifierat det här BSL som målmolekyl. Så att det gör ju att vi har ju potential att bli en game changer som kommer med någonting som kompletterar och fyller de hålrum som finns i befintliga behandlingar. Det är ju å ena sidan en fördel då, men det finns ju också en nackdel med att vara ensam, för då får man ju dra lasset själv, och man går först och man möts med skepsis och så vidare. Men vi har väldigt övertygande prekliniska data, och nu är ju målsättningen då att få fram de första kliniska data i den här fas 1b-studien. Och i det skedet så är jag helt övertygad om att det kommer finnas ett väldigt stort intresse från omvärlden när vi visar upp det. Du har trillat in lite frågor här från lyssnarna. Jag måste dock hoppa över här för att se dem. Ska vi se. Det är en som säger så här: berätta gärna om det stora bidraget från Horizon 2020. Ja, jo. Det var så att vi 2018 så fick vi ju då stöd från Horizon 2020 för utvecklingen. Det var ju under det här skedet när vi höll på att utveckla antikroppen, så att då fick vi bidrag från Horizon med 23 miljoner kronor. Och det sker ju, som ni vet, i Europa i konkurrens med alla små och medelstora bolag, oavsett vilken bransch de befinner sig i. Så att det var ju en kvalitetsstämpel, och det projektet löpte ut då i höstas. Så det pågick ungefär i 2 år. Spännande. Det är ju klart att hoppa på tåget så tidigt på ett nytt bolag skapar ju stora möjligheter, och det kommer vara spännande att följa resa framåt här. Jag tackar för mig. Önskar er all lycka till. Tack så hemskt mycket.